Min pappa hade en 900 turbo och det här med turbo, det var väldigt viktigt för att det var en Saab turbo. För mig har hela tiden Saab varit turbo och för många människor är turbo Saab. Men det var inte Saab som uppfann turbon, men ändå är det de som har blivit så starkt förknippade med det. Jag tror att jag och Peter måste nysta lite i detta. I need to see a little bit of love before I'll be found, 'cause I got roots to hold me down. Saab var ju inte först. Vad är det som gör att Saab ändå blivit så förknippad med turbon? Det var filosofin hur man använde turboladdningen. Det var ju flera som mycket riktigt säger som började med turboladdning tidigare, men man hade svårt att reglera turbon och det blev en ganska spetsig motorkaraktär, det vill säga effekten kom på höga varv, inte det du kör till vardags. Och vad Saab gjorde, det var att ta fram tillsammans med Garrett ett mindre turboaggregat som började jobba på mycket lägre varvtal. Och det här gjorde ju det att en bredare kundkategori kunde köpa turboladdade bilar. Och det fungerade till vardags också i det. Och det gjorde att Saab blev turbo. Och turbo är Saab. Och så är det fortfarande. Det är ingen som kan ändra på detta. Vad betyder det här för Saab som varumärke då? Saab var ju tidigare, kan man säga, en familjebil och ju senare tjänstebil. Men i det här fallet så reste vi oss upp och kom in i premiumdivisionen och började konkurrera på allvar med sådana som hade V6 och raka 6 och kanske till och med V8 ibland. Denna lilla motor betedde sig som en större maskin med effektmoment, men bränsleförbrukning och avgasgifterna var på den låga nivån från den fyrcylindriga. Det var en sensation. Och sen då paketera detta i en svart 99 turbo med ankstjärt på bakluckan och den här mörkröda inredningen. Det var så 70-tal, så bättre kan det inte bli. Här kommer prestigeburken, racing, bromsvätska. Det finns många olika vätskor som finns i din Saab. En av dem är bromsvätska. Och jag benämner det inte bromsolja utan bromsvätska, för detta är en glykolbaserad produkt. Och vi har en tendens när våra Saabar blir lite äldre att glömma bort den. Det är nämligen så att den här behöver bytas med jämna mellanrum. Hur ofta, det har du i din instruktionsbok. Och jag skulle rekommendera er att byta bromsvätska enligt det intervall som finns. För då sparar du nämligen bromssystemet, cylindrar, hydraulik, för att bromsvätskan brukar ta upp lite fukt. Och det här motverkar man genom att byta med jämna mellanrum. Det är en jätteviktig grej för att hålla igång din Saab i det långa loppet.